Ja, vi ska ut på specialuppdrag. Hämta utedasset. Ja, då ska vi ta in den här kärran, för vi ska byta däck på den så att den kan användas. För det här däcket är lite kast nämligen. Det är så en spricka här i sidan på den. Så jag tar fram den, hämtar trucken, kör in den och tar loss dem så, och skickar iväg dem. Eller så får han ta den annat och åka in och byta dem. Så jag ska hämta trucka och det är så. Här ser ni ju det betydligt mycket bättre. Men det är ju att det är bara platt på nederkant. Så egentligen borde man inte byta, men det är väl lika bra. Så vi ska ta och rensa i hjulmuttarna lite så att det lossar lätt. För det är rätt så rostigt här och det har nog inte varit loss på ett bra tag. Då båda djuren är loss, så ligger de nya däckarna bredvid här. Det är lite skillnad. Så Annette får med sig de här, så får hon åka in och skifta. Och då ska vi ta och hämta den här lilla kärran med de gröna plankorna. För vi ska då ta plankorna till den lillkärran som vi fixar hjularna på. Så Claes är på väg med hjulsjuan och gafflarna, så vi tar ut den. Ta den härifrån! Vad sa du? Hjulet ligger här! Det är ett jävla... Så vi tar lite bräder från den gamla vagnen här som hade gett sig, så vi tar loss benen. Ja. Ja.
Nu ska jag ta sig på god planka. Ja, precis. Ja, då julen har kommit igen. Det var den sidan färdig, så är det bara andra sidan kvar. Kopparpasta är gött ibland. Sådär. Och då är det bara till att bygga flaket också. Sen är väl köra förhoppningsvis färdigt, tror jag. Så är det bara för honom eller oss att använda. Vi tar väl och ensågar dem lite. Ja. Den här är ingenting att spara, så vi klipper av skita. Så man vill ha lyset, så får man ha något nytt. Det här ser inte så värst färs ut. Lamporna i bak kommer vi ju behålla, men om man vill använda dem så är det bara till de nya kablarna. Så sluta bråka, tjejer. Vi filmar nu. Ja. Mm. Ja. Om vi bara lägger den, så. Mm. Så den går jämst med där. Så vi bara gör så. Mm. Och så ritar det. Mm. Göm det inte bakom kameran. Det är bättre att hjälpa till. Vad ska jag göra? Vi ska sätta i ett golv i källaren. Men om det bara kommer typ så, det är inget märkvärdigt, för det är... Nej. Och så lägger vi en sån där på, och även där. Mm. Det är bara en enkel grej, så han kan köra lite V-säckar eller vad han vill köra. Hur drar vi fast den sen då? Nej, vi talar om skruv bara i de, den och där. Och så lägger vi de andra. Och sen sätter vi dem, så hålls ju de fast, de kan inte komma någonstans. Ja, nej. Eller bara dra en trallis i sidan. Ja, okej. Eller så borrar vi en skruv varje, det spelar ingen roll. Ja, vi kör på dem. Och då ska det då ändra de här stödbena, och jag har testat att de sitter. Här sitter lite, och jag har fått ha pinsat, så får ta och då går de hela vägen. Låter de vara ner tills Eina är färdig här, för då åker den inte hela vägen i backen. Nu går den lätt, och då är det denna kvar att släppa på, och den sitter också. Ja, sådär. Det här är nog den som är viktigast, att den är fungerande. Men sen, som jag sa, de är bak kommer jag fylla upp sen när en är helt färdig, så att den inte tippar bakåt. Ja, så ska jag ta och skikta upp denna lite. Så.
För den sitter ju inte helt rakt. Där är den helt rakt. Jo, och det försöker färdigt. Så då sitter den på plats, eller de två bitarna på plats där. Så då är den borta. Så vi kör lite, bara blåser av den innan vi målar. Så, då målar vi då. Jag har inte tappat burken den här gången heller. Vi målar fälgarna då. Så, och så ska vi även hissa upp så att jag kan snurra på hjulet innan han målar. Så. Ja, det här jag har sett att den gör på sina däck eller fälgfabriker, om man ska säga. Det är så här de målar. Nu ska vi se. Men de använder väl inte pensel? Nej, de gör exakt samma fast med en roller, för den rullar ju med liksom. De är för lata för att använda pensel. Mm. Nu ska vi se så att det rullar. Skulle nog behöva prinsa lite ännu. Varför prinsa när det är i tumman det låter? Ja, det var riktigt det. Jag är inte bra på sånt här, så jag tänker inte på det. Men det är ju bara för att du inte har bytt bromsbeläggarna i tumman. Okej, då gör vi så här helt enkelt. Att vi ska ta hjälp av lite automatik. Vi tänkte att vi får göra det nu när det ändå är en bra bit in på 2000-talet. Så att automatiken i det här maskineriet, det är Björn. Som egentligen aldrig gör något på ren automatik, utan måste gå och sparka ner hela tiden. Men det blir bra. Så vi gör så här bara först, att vi målar den här mittencirkeln. För att annars kommer penseln bara hoppa där som rena rama hejdhopparen. Så gör vi in. Och så på vårtan, som jag brukar kalla det. The nipple. Nej, jag skojar. The nipple of the car. Det är ingen bil, men du fattar. Och så... Så, men då kör vi resten med... Ja, då kör vi den. Ja, det kan gå lite saktare nu, men vi kan... Bra då! Så, fint! Då är vi klara då. Och så lite där och lite där. Oj, att de klarar sig undan. Det är ju som ett duckigt SWAT-team inne på ett dass. Ja. Och det är ingen sån dass på ett märkönhus, utan det är skamgastordass nu alltså. Precis, de hittar mig ändå inte. Nej, men nu tror jag det är så bra som det kan bli.
Vad skulle du säga betygsmässigt? Var det bättre eller sämre än den gången du gjorde, eller? Det är sämre. Ja, det var det. Men du, det här är sämre som att det däcken, du har ju målat på däcken också. Mm. Det skulle du inte göra. Ja, droppar bara lite. Men vill du höra lite goda nyheter, eller? Vadå? Claes sa att om vi hade färg över att vi skulle köra insidan också. Är du sugen? Ja, det kanske det är jobbigt. Vi måste kanske vila lite, men... jag kan måla dem lite till hand för att börja med. Ja, då ska vi ta och måla på insidan också för att det fanns ju färg kvar så. Ja, okej, okay, men då kör vi då, se till när du är redo. Okej. Okay. Ockelbo 300. Ockelbo 300, hon är det finaste som finns. Ockelbo 300. Mm. Jag kommer inte åt med det. Jag får bara... Så nu är det färdigt, så får du väl tolka till semen. Och ja, då ska Ronny ta och koppla på. Kör på fyrhjulingen. Det här är kul, vi kan sitta för långt ner så vi ska stå loss och se om vi har brickor. Så att vi kan höja upp det lite. Och då får vi ta och vända på draget och se om det går. Och nu har jag flytt fram så att jag kan vända på det här draget och se om det går. Ja, vi får kapa av draget så den här nedsänkningen eller vad vi ska kalla det för det blir inte bra även om vi vänder på draget på motorcykeln. Så det måste alltid vara något förklart. Så vi får på. Ja. Och sätter upp den i sågen. Ja. Det måste ju alltid vara något som sagt. Ja, vi får ta och såga av den här. Perfekt. Måste ju lossa upp. Ja, vi tar bara lite enkelt så här. Hoppas att det funkar bra. Jag tror att du sätter kommer hålla länge med kärnan. Han gör i alla fall. Så då. Det är gött med lite brännlackering.
Ja, visst är det. Klas penslar så snabbt så det ryker. Mm, precis. Det här är ju inget kundjobb, det här är till oss själva, annars hade vi inte fuskat så här som vi gör nu. Ja, det blir perfekt. Knacken. Kan vara så att man får vända på den här då, vi får se. Eller så kan man ge upp. Nej, jävla kulan. Ja, det är bättre att vända på den. Ja, man får loss skiten, ja. Ja, jag säger det inget. Kanske blir det ändå. Är det nyhjul? Och den är uppe på där. Ja. Ja, det är bra. Nej, men det kanske blir bra. Får vi nöja oss där då? Nej, vi får nog vända på draget ändå. Jag vet inte, men visst det går framåt här. Men det är klart, så fort man lastar på lite också, eller du sitter på den, så åker den ner i bak. Eller ska vi lägga på den mot den? Nej, det ska vi inte göra. Vi ska inte höja upp draget, för då får du en brytning i kroken eller i den bulten. Man vill ju ha det så nära centret som möjligt. När du tänker så, så tänk inte alls, Björn. Det blir bara dumt. Så då, testar vi igen då. Ja, nu har vi höjt upp den där dragkulan också. Vi såg av den och höjt upp den nu. Så vi får hoppas att det funkar då. Ja, det blir inte sämre i alla fall, även om det funkar. Dra upp stödbenen, Max. Går bulten in i röret eller? Nej, den sitter bredvid. Ja, men hade inte du fixat det igår? Jo, men den, igår så gick den inte så här jävla till. Kan du lossa lite till då? Det, när du har dratt åt den där nu så har du dratt den alldeles för hårt. Där kan du. Ja. Dra den här s***a hårt då. Ja, det är jag. Bra. Ja, bra. Den här böjerna är för saker du har tappat. Behöver vi verkligen en sån på den lilla? Den väger inte mycket att lyfta på, eller? Nej, det är väl bara en väggen. Typ. Ta ur den. Nu vill vi chansa inte på den. Det är sånt här som... Det liksom tar aldrig slut någon gång. Så då, nu ska det nog vara färdigt tror jag. Jag får se om vi kanske får höja upp draget lite eller något, jag vet inte. Jag får testa lite så får vi se om det funkar. Så vad är det sen, Lilian? Förhoppningsvis funkar det. Och vi behöver inte göra någonting mer med kärran. Det är ju en fin liten dasskärra. Ja. Ja, men tack för att ni har tittat, så får ni ha det. Ha det, hej. Hej.